Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Och det är dags för By Cherry. Och om ni undrar varför jag har lite smink på mig, varför det har varit lite sporadisk uppdatering både här och på Instagram, så pratar jag lite om det i min Liberty London adventskalenderöppning. Men vi har haft ett dödsfall i min nära familj, och det betyder att jag kommer jobba när jag orkar, kan och vill, och hushållet tillåter det, så att säga. Så ja, bara som ni vet så kommer jag vara lite sporadiskt till och från. Det här är By Terrys adventskalender. Den kostar 2000 kronor, finns på deras egna hemsida, Look Fantastic etc. Och jag kommer länka den här nedanför. Jag har precis ätit och precis spillt på mig själv. Ni vet att jag är klumpig vid det här laget, det går inte att lita på mig. Men oj, alltså By Terry är ju otroligt doftsatt. Och let me just say, I can tell. Av att öppna den här, så I can tell. Låt oss öppna By Terrys adventskalender 2021. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och så kör vi igång helt enkelt. Lucka nummer ett i By Terrys adventskalender. Oh, we got a full size. Och de här är jättehärliga. Jag har flera av de här. Det här är By Terrys Lip Expert, och där är den matta, och det här är Chili Fig. Jag tror inte att jag har den här färgen. Det ser ut som en ganska djup rosa av något slag. Jag insåg att jag inte har applicerat om mitt läppstift efter maten, men det får vara som det är. Supermatta, men inte speciellt uttorkande. Alla flytande läppstift är lite uttorkande, men inte speciellt uttorkande i de här. Superfina färger, superfin formula, älskar förpackningen. I really love them. Superkul med att vi startar med en full size, tycker jag. Låt oss hoppa vidare till lucka nummer två. We got an eye stick. De här är också väldigt populära. Det här är deras Ombre Black Star, och jag har fått den i Bronze Moon, som ser ut som en superfin brons. Det är alltså en krämskugga som du lägger över locket och kan blända ut lite, så har du en helt komplett look, eller använder du bara som krämskugga på något annat sätt. De här är också jättefina, jag har några stycken sedan tidigare. Alla By Terry saker nästan är väldigt väldigt doftsatta, ofta med ros. Det är By Terrys grej, så om man har känslig för doft så är det inte jättebra. Jag tycker inte läppprodukterna är något störande överhuvudtaget. Jag kan ha lite problem med hudvården, men generellt tycker jag väldigt bra om By Terry. Men det är också ett sånt där sminkmärke, eller skönhetsmärke, som inte riktigt är gjort för mig. Det är gjort för någon mer lite mer såhär classy, sofistikerad, lyxigt så. Medan jag är så här: BAM! Neon eyeshadow. Så jag förstår att det inte riktigt är marknadsfört för mig. Men jättefin, nonetheless. Och som sagt, jag har några sådana i fullstorlek som jag tycker jättemycket om, som jag har köpt för mina egna pengar. Och verkligen har använt jättemycket, både i mitt professionella makeup artist kit och i vem jag måste vara, och i mitt egna. Det här är Mascara Terribly Growth Booster. Okej, det här är alltså en vårdande mascara, antar jag. Jag kan inte bryta den och visa den ser ut inuti, för att jag kan inte behålla allting som jag öppnade de här, det vet ni ju vid det här laget. Men jättefina, verkligen. Förpackningarna är ju helt fenomenalt vackra liksom. Det tror jag är svårslaget, men mascara har inte varit mina favoriter. Mina ögon har varit lite små irriterade utav dem. Så jag tror inte att det är min favoritgrej direkt, men alltid kul med en mascara. Fyra. Där har vi en penna. Jag har en kalpenna i, också i fullstorlek. Jag är glad att det redan är så pass bra storlekar, för att som sagt, det här är en kalender som kostar 2000 kronor. Och de flesta märkena som gör sina egna kalendrar, alltså inte bland kalendrarna som är många olika märken, de är inte jätteduktiga på att göra det. De är oftast väldigt dyra och man får oftast inte jättemycket för värdet, utan de är mest för människor som vill testa märket och aldrig har gjort det förut eller redan älskar märket. Och det här är ju roligt att det är så pass mycket. Så, det här är deras Precision Waterproof Crayon i Terribly, och det här är en brun. Och vad säger jag alltid när jag pratar om att jag vill ha, när det kommer kajaler, vilket är nästan alla kalendrar, då säger jag en sak: jo, den är jättefin, men jag önskar att den var brun. Och den här är brun och den är full storlek, och jag har haft flera sådana här också. Jag har en svart som jag bara använde häromdagen när jag hade den här sotiga looken för några kalendrar tillbaka. Och superkrämiga, superfina, sitter verkligen jättebra, de är verkligen waterproof. So that is nice. I love that. Jag öppnade den här förra året, eller va? Gjorde jag det? Eller drömde jag bara att jag gjorde det? Jag kommer inte ihåg vad jag valde faktiskt. Den har jag i alla fall inte sett om. En del kan jag ändå se om, för att jag vill bli påmind om hur de såg ut förra året. Men jag minns faktiskt inte riktigt om jag ens öppnade By Terry.
I nästa så har vi, det här tycker jag inte om dock. Det här är, i en 2000 kalenders så ska det inte vara någon utfyllnad. Det här är deras Glowing Rose Mask. Och det här är en under eye mask? Nej, okej. Det här är alltså bara, jag tror inte att det var några sådana här under eye patches. Men det här är bara alltså ett pappersprov på deras återfuktande mask. I don't like that. Actually, that makes me quite mad. Men, sex. We got a beauty blender. Jag tror inte att By Terry har en beauty blender i sitt ordinarie sortiment. Men jag är inte helt säker. Den är rund med en platt sida, om ni ser. Så man kan stämpla in. Jag gillar formen. Den känns ganska mjuk. Inte supermjuk. Men den här känns ganska lovande. Och det är väl en okej utfyllnad. Bättre än ett jävla pappersprov i alla fall. Lucka nummer 7. Oh! Okej. Okay. I den här så har vi fått deras glowing base. Och där är det alltså ett brightening CC serum. Den har alltså, det är förut i white rose. Det här är ett återfuktande. Nu ska jag se här. Jag måste bara dofta hur mycket den luktar. Så mycket ros. Man måste stå ut med ros om man ska testa By Terry. Alltså jag gillar egentligen doften utav ros, men jag vill inte jättegärna ha det i hela ansiktet. Det här är i alla fall ett återfuktande, superlystergivande hybrid mellan serum och primer skulle jag säga. Jättefin i eller under primer, eller foundation men är. Superfin, älskar den här storleken. Jag vet inte hur stor den här är. Det är i alla fall Sunny Flash som är färgen om inte jag sa det. Det här är 10 ml. Det är en bra storlek. Man tar inte slut på en sån här speciellt fort. I love that. Jag älskar den här. Den är jättefin. Jag har den faktiskt i mitt professionella makeup artist kit. Eller när jag pratar om mitt professionella makeup artist kit så är det det som jag har haft. Nu under pandemin så har det gått så lång tid. Där jag inte har sminkat andra människor. Så nu börjar saker att ruttna. Men jag har inte rensat ut den fast jag ska. Och den har jag där i alla fall. Så jag kanske ploppar den där i nu då. Jag har den ny och fräsch. Är det 8? Ja. Förlåt oss. I lucka nummer 8 så har vi, är det läppbalsamet eller nej? By Terry's, jo, Balm the Rose Lip Care. Så det är helt enkelt ett läppbalsam. Och det här är också härligt. Också jättebra som väldigt likvärdigt typ med Max Prep and Prime lipgrej. Alltså det har som en liten, den är tjock utan att vara fet eller oljig vad man ska säga. Sitter jättefin under makeup och är aktar som en jättefin primer. 8 var det. 9 ska vi ha nu då. Det här med att hitta siffrorna på den här, ni vet, superblänkande, och så sitter jag här vid alla lamporna och jag bara, wow, där borta har vi 9. I don't see anything. Vi har fått deras Hyaluronic Hydra Primer. Det här är också en av By Terry's absolut bäst säljare. Det är en återfuktande primer som återigen doftar otroligt mycket vad heter det? Otroligt mycket ros. Men skillnaden på den här, som jag tror det är viktigt att komma ihåg, från andra återfuktande primers är att den har en matt finish. Det är inte så att den kommer matta ner din hud, men produkten i sig är inte, vad ska man säga, den är inte lystergivande på det sättet som många återfuktande primers är. Alltså om man tänker typ, nu är det här en priming moisturizer, men om ni tänker typ, det här är hiccups då. När man lägger ut lite på handen så här, så får man liksom en glöd i huden. Det är vad vi vill ha ofta när vi vill ha återfuktande, men alla vill faktiskt inte det. Men vill fortfarande ha den typen av fukten som är. Och då är den här faktiskt jättebra. För den är återfuktande och ger en väldigt plumpande effekt utan att vara superlystrig. Alla vill inte ha det här som jag har got going on idag liksom. Superkul, och det här är en bra storlek också. 15 gram står den här. Ungefär en halv storlek skulle jag uppskatta den till. 10, det här tror jag är pudret. Den får vi alltid, tänkte säga. Den är, ja, det var det. Nej, det är det pressade pudret. Åh, vad roligt. Det här är The Colorless Pressed Hydra Powder. Oj. Och det är en liten puffy. Oh my god, it is so cute. Det här är ju perfekt att ha med sig, hörni. Alltså det här är ett jävla genidrag, ärligt talat. Jag älskar sånt här. Jag har testat den här, det finns en video på min kanal. Jag tycker bättre om, eller, nu har jag inte använt dem på ett litet tag igen. Jag borde ta fram dem, men jag gillar det pressade mer än vad jag gillade dem lösa, tror jag. Den här kommer jag absolut att ha kvar. Den här lilla storleken, hur bra storlek som helst. Älskar det, älskar sånt. Jag vet att man vill ha mycket värde för sin krona, men det här är liksom sånt som man inte kan få tag i annars. De säljer dem inte annars. Sen har vi en till flytande läppprodukt, och det här är då deras Lip Expert i Shine. Och den här har jag
redan, det är Rosy Kiss och jag har använt den i oändligt många videor genom tiderna. Den här är jättefin, väldigt högpigmenterad, eller inte väldigt men över medium pigmenterat lipgloss med jättefin finish som sitter jättefint. Lite lik den typen av ton som jag har på mig idag. Det här är bara ett H&M läppstift i Bohemienne. Som sagt, som jag inte hade fyllt på efter att jag åt lunch. Och den här är lite samma ton som det. Jag hade kunnat tänka mig att bryta den här faktiskt. Jag trodde den låg här framme. Den här använder jag faktiskt väldigt ofta. Men den kan ligga i min handväska också. Men den är superhärlig. Jag hade brutit den om jag inte hade haft en. För att den är så himla fin verkligen. Nu får vi lägga på ett kol hörni. Här kör vi här hela dagen. Lucka nummer 12. Där har vi en pencil. Och det är en lite fluffig och en snedskuren. Inte helt dum pensel. Men inte heller någonting super exciting. Bättre än, allt är bättre än den här papperssatchelen som vi fick tidigare. 12, 13 är stor. Oh, wow, wow. We got a full size. Och det här är Bomb the Rose igen, deras hand cream. Och alltså den luktar verkligen gott. Alla Bytarys grejer luktar jättegott om man gillar ros. För det luktar, jag tycker att det luktar som en väldigt fräsch ros. Men, om ni undrar vem det är som härklassar så sitter Fredrik i soffan där borta. Det är en jättetrevlig handkräm, men jag har svårt för rosdoften över tid. Förstår ni vad jag menar? Att jag känner att jag får ont i huvudet så, för den försvinner liksom inte. Men gillar man rosen så är det här ett jättebra alternativ. Och jag gillar krämerna generellt från By Terry. Det är bara, ja, lite provocerande att det är så mycket doft. Åh nej, why? Det är den där liten jävla skitborste från By Terry. Screw you! I don't want you, I don't need you. Men vi har fått, ja men jag är ganska ny hittills. Jag är svårt att klaga här faktiskt. Ja, okej. Okay. Då kan ni jämföra själva vilket ni föredrar. För att vi fick både en pressad och ett löst puder i den här super super populära. Det här är verkligen ett HD-puder i sin like. Sett otroligt lite med en pensel tycker jag är bästa sättet att använda det här på. Ingen baking, ingenting sånt, då kommer ni vara crusty. Jag sätter alltid med en puderpuff nästan och jag älskar att göra det. Men det här pudret är it's not it. Men ja, jag gillar det pressade mer tror jag. Köp kalendern, berätta för mig. Hejdå lipglaset. Hej. Köp kalendern, testa båda pudrarna. Berätta för mig vad du tyckte. Tack. 16. Let's skip to the good part. Alltså för att vara By Terry så är den ganska så är den ganska olyxig förpackning. Alltså den är ganska, den går sönder lätt och så. Det här är en Ombre Black Star, alltså en sån här liten som vi fick för i fullstorlek. Och det här är Black Pearl. Åh jävlar. Det är en skimrig svart. Här, det här är typ den ultimata produkten om du vill göra en sotad liner. Du bara, den här penseln som du fick med. Plup, plup, plup. Blända, blända, blända. Dröm. De här är superkrämiga, mellanpigmenterade så de är väldigt lätta och tacksamma att jobba med. Och blända som en dröm. Och när de väl har torkat ner. Jag borde spara den här. Om jag inte redan har Black Pearl, i sådana fall använder jag min egen. Och så gör vi en sån tutorial på min Instagram här en dag. Vill ni se det? Because it's really easy. Like, easy easy. 17 då. Vad får vi se då? Vi har lite micellärvatten. Jag använder inte micellärvatten och jag tror inte att jag har testat den här. Micellärvatten är ju jättebra första stegsrengöring, men kom ihåg att micellärvatten är i slutändan bara soapy water, alltså det är tvål i vatten. Så se till att tvätta ansiktet eller i alla fall skölja av det efter att du använt micellärvatten. Otroligt populärt, och jag vet att det här är en av By Terrys bästsäljare. Men återigen, so much rose, like so much. Det var 17. Åh nej, jag kommer aldrig hitta 18, jag känner det. Det är Mission Impossible. Var det det vi öppnade förut? Fuskade vi eller? Nej, det gjorde jag fan inte. 18. Där har vi Hyaluronic Global Face Cream.
cream. Den har jag inte testat. Det här är alltså i samma serie som den här, men det är dagkrämen. Och det står att det är 5% niacinamid och 5% squalene. Och det är nog, gör nog att det är en ganska fet dagkräm. Vilket jag slänger det iväg där borta, långt åt fanders. Men tror att det är något som jag skulle gilla. Men nu är den ändå långt åt fanders. Så det spelar ingen roll. 19, där har vi makeup removern också i samma förpackning som micellärvattnet, men även den här är den här är dubbelfasad som ni ser, så den är till för att ta bort vatten, fast till exempel när ni har geggat på den här klart, att ta bort allting som en biface. It's okay, I like that. Jag tycker fortfarande lätt att den här, om den här fortsätter lika strongt som den ändå har gjort, då tycker jag att det här är en av de bättre märkesspecifika kalendrarna i år. När det är ett enda märke i liksom. 20 har vi full size mascara. Vi har deras mascara double effect. Och det här är en sån här twist brush. Så att om man twistar på den här delen när borsten är uppe, eller det går att göra nu med, så får man två olika borstar. Så man kan få både volym och separation och vad det nu är den säger att den ska göra. Full size mascara. Jag har som sagt inte haft tyvärr världens bästa lycka med By Terry. Men jag är villig att testa igen. För att jag... jag har inte testat allihopa givetvis. 21. Har jag inte öppnat 4? Jo då. I 21 så har jag... oh! Wow! This makes me so happy! Det här är en fullstorlek deras UV-bas. Och det här är en Invisible Sunscreen Prime. Sunscreen Primer. Jag måste bryta den här nu. Jag kommer 100% av den här kvar. Ni vet att jag älskar solskydd. Det är det viktigaste steget i hudvårdsrutin. Punkt. Och det här är den lättaste mineral sunscreen, ser ni? Den är som vatten. Oh my god, den här kommer inte lämna white cast. Luktar som... inte som ros. Någonting helt annat luktar det som jag känner jättemycket om. Oh! Vet du vad den luktar? Den luktar som Nux. Ni vet, Nux, jag vet inte vad man säger. Deras olja. Så luktar den, okej. Okay. Jag kommer lämna den här på mitt bord och använda den nästa gång jag sminkar mig, punkt. Love that for us. Älskar solskydd. Det är den största tjänsten ni någonsin kan göra er hud. Det är jättebra att ni smörjer och serumar och tvättar och exfolierar. Men ingenting är värt någonting om ni inte använder solskydd. Och I'm very excited att det var full size. Okej, okay, det här är lätt tycker jag. En av de bästa 22. Single. Och en liten pensel eller? Ja, och ni. I don't like that. Inte alls faktiskt. Det här är verkligen en av de bästa tycker jag hittills. Märkeskalendrarna 23. Åh, den här är jättepopulär. Jag brukar ju inte busa mig supermycket. Men det här är som en, ja ni ser i botten att det är som ett skimmer. Hello. Ja, att det är som ett skimmer. Och sen så är det här då som en, jag vet inte hur jag ska förklara. Man droppar ut och lägger på, det är som en, det är som kroppsbronser, skimrig, superpopulär till benen och så, jättetrevlig. Och den är verkligen, tycker jag, transferproof. Det kan vara så att jag sparar den här nu och tar med den här när vi ska till Zanzibar. Gud vad jag nämner Zanzibar i varje video. Men Zanzibar i december. Because we're gonna need that. Shine. I sista luckan, 24. Jag såg det förut. Ja. Så är det en full storlek och det är väl ingen chock att det är ett rött liquid lipstick. Nu är frågan om det är den matta eller om det är den skimriga, eller glossiga, jag tror att det är den matta. Så jag bara få ut den, yes! Lip Expert Matte i Red Shot, och den har jag. Jag är ganska säker på att jag öppnade By Terry så att den ska lämna, men gud. Förra året, för annars hade jag inte haft så många grejer tror jag. Jag har köpt ganska mycket från By Terry genom Tina, för att jag vill att det ska vara så bra. Och en del saker är det, typ deras ansiktspalett är en jävla dröm. Så I'm excited, och den här var ju också jättefin. Jag tycker att det här är en jättetrevlig mix. Vi har 3 stycken full size läppstift. Vi har bra storlek på typ micellärvatten, handkräm, vi har en full size mascara, full size UV base, alltså solskydd, full size läppbalsam, bra blandning utav saker. Det är lite tråkiga utfyllnadsluckor, men ingenting katastrofalt. Så att jag tycker nog faktiskt att den här är värd 2000 kronor. Speciellt om du är sugen på By Terry från början. Då tror jag verkligen att du kommer tycka om det här. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.